Okej, Google, tänd kylskåp. Okej, Google, tänd sovrumslampor. Okej, Google, spela Marie Fredriksson på TV sovrum. Okej, Google. Tänd kör sovrums-TV. Hej, Google. Tänd ytterbelysning. Visst, slår på ytterbelysning. Hej Google, tänd stora hallen nere. Okej, slår på stora hallen nere. Hej Google, tänd anslagstavla hall. Visst, slår på anslagstavla hall. Hej Google. Spela Marie Fredriksson på Spotify, kök 2. Okej, Marie Fredriksson från Spotify spelas upp på kök 2. Okej, Google. Släck ytterbelysning. Visst, stänger av ytterbelysning. Okej, Google. Sluta spela. Okej, Google. Tänd bokhylla. Okej, slå på bokhylla. Okej, Google. Tänd spotlights. Okej, slå på spotlights. Okej, Google. Tänd taket. Okej, slå på taket. Okej, Google. Tänd fläkten. Okej, Google. Spela Marie Fredriksson på Spotify, biblioteket. Marie Fredriksson från Spotify spelas upp på bibliotek. Okej, Google. Tänd skjutarbibliotek. Okej, Google. Tänd akvarium, blomlåda. Okej, slår på akvarium, blomlåda. Okej, Google. Tänd lilla hallen nere. Visst, slår på lilla hallen nere. Okej, Google. Tänd telefonkiosk. Okej, slår på telefonkiosk. Okej, Google. Tänd telehörn. Okej, slår på telehörn. Hej Google, tänd kommod. Okej Google, tänd fotohörn. Okej, slår på fotohörn. Okej Google, tänd takbjälkar. Okej.
Okej, slår på takbjälkar. Okej, Google. Tänd taklampor. Visst, slår på taklampor. Okej, Google. Tänd TV:n. Visst, slår på TV. Okej, Google. Tänd baren. Visst, slår på baren. Okej, Google. Tänd bar open. Visst, slår på bar open. Okej, Google. Spela Roxette på vardagsrum. Absolut. Roxette från Spotify. Spelas upp på vardagsrum. Okej, Google. Sluta spela Roxette på vardagsrum. Okej, Google. Spela Pacific Rim på Netflix. Absolut. Pacific Rim från Netflix spelas upp på vardagsrum 1. Okej, Google. Tänd kör dumburken. Visst, slår på kör dumburken. Okej, Google. Släck vardagsrum. Visst, stänger av 12 enheter.